Hej. Nu är vi på Grimbo spelplats och snart så väntar det match mot FC Hässleholm. Utan det blir tight, så att det gäller att vi är taggade, och det tror jag att vi är. Det tror jag också. Att en bra uppladdning på hela filmerna. Kanon. Rullar in som teknodromen, tryck på play, du sätter på den, dansa som på. Nu kör jag, när jag kommer, seger tåget. Rullar in som teknodromen, tryck på play, du sätter på den, dansa som på. Åh, Martin! Woho!